Varje dag ställs personalen på kliniken inför nya utmaningar. Hunden Skrollan har bott på kliniken ett par dagar efter att ha påverkats starkt av ett ormbett i benet. Skrollan har blivit ormbiten, så att vi ska ta lite blodprover på henne. Sen har hon ju blivit ormbiten i höger fram och har jätteont i den. Så har hon sin kanyl och får dropp i vänster fram, så då behöver vi ta lite blodprover, så då kommer vi ta i bakbenet nu. Skrollan är orolig och har rejält ont, men sköterskorna är försiktiga och vet vad de ska göra. Det är alltid veterinären som gör den första bedömning. Och sen vi sköterskor liksom, ja, får ju uppdrag att man kanske ska tempa. Och ibland så kollar vi pulsen och veterinären lyssnar på hjärta och lungor och sådär. Och sen så är det mycket blodprover och röntgen som vi gör för att kunna ställa en diagnos. Och det är klart att det är svårare när de inte kan förklara vart de har ont. Eftersom Skrollan påverkats mycket av giftet från ormen så är man extra noga och kontrollerar så att hon inte svullnar upp på andra delar av kroppen. För att kunna ta blodprovet utan att Skrollan rör sig för mycket så måste hon ligga helt stilla. Det är inte där. Vi rör inte. Hon har legat inne i ett par dygn. Hon har jätteont i frambenet. Hon har i andra frambenet så har hon sin kanyl för dropp och vätskebehandling. Så att nu ska vi ta lite blodprover i bakbenet där. Hon är ju en av de patienterna som tyvärr har blivit väldigt dålig av sitt ormbett. Så att då, normalt sett kanske hon går hem efter 1-2 dagar. Men hon får nog bli kvar lite längre. Ett djur kan ju inte själv tala om hur det mår. Och därför måste man kunna ställa en diagnos utifrån både veterinärens bedömning och djurägarens berättelse. Det kan vara lite utmanande ibland, men det handlar ju om att använda djurägarens historia, anamnes, ställa rätt frågor och göra en tolkning av logiska samband och allt från tidsförlopp till de symptom som djuret visar. Och sen handlar det väldigt mycket om noggrannhet och erfarenhet i undersökningen för att få fram den information man behöver i den kliniska situationen också och väva ihop det med de frågor som man har fått svar på innan då. Och förhoppningsvis kan man då få något samband som man kan gå vidare med att ta kompletterande undersökningar eller prover för att liksom hitta rätt diagnos då. Duktig. Oj. Skrollan har nu lämnat sina prover och ska få stanna på kliniken några dagar till för observation. Proverna kommer att analyseras så att behandlingen till Skrollan blir den bästa. Ja, men det är alltid kul när man får vara med och hjälpa till. Och kanske liksom djuret kommer in och är väldigt sjukt. Och den kanske får bo här några dagar liksom på vårdavdelningen eller bli opererad. Och sen träffar man djurägaren några dagar efter och lämnar hem en frisk och glad liten hund kanske. Och alla är nöjda, glada. Och det är ofta djurägaren kommer tillbaka sen och visar sin uppskattning. Och det är kul.